bakgrunden var ju det att det var en socialsekreterare som jobbade på en socialförvaltning, och så fick han en ny chef. Det var en kollega som på socialförvaltningen, då en annan socialsekreterare som blev hans närmsta chef, och hon började då att kontrollera den här mannen väldigt noga, och han upplevde att han blev mobbad, eller han blev mobbad på grund av det här. Hon ifrågasatte honom hela tiden, och han blev inkallad på rummet och utan att veta vad de skulle prata om, och då blev han ifrågasatt hela tiden. Då var det högsta chefen för socialförvaltningen och en enhetschef på individ- och familjeomsorgen som stod åtalade. Och då fick man en massa signaler om att av arbetskamrater och andra, alla satt i samma korridor dessutom, och så att det borde ha märkts i alla fall vad som pågick. Arbetskamrater vände sig, och han själv vände sig till cheferna då och sa att han var utsatt för det här, och då beslutade man att man skulle göra en mobbningsutredning då. Då vände man sig till företagshälsovården som sa att nej, vi utför inte sånt här, det kan inte vi göra, och då bestämdes det att den här enhetschefen då skulle göra mobbningsutredningen, och det gjorde han på så sätt att han pratade med arbetsledaren, mobbaren, och så pratade han med den utsatte som hette Lars. Och då konstaterar man i domen då att flera vittnesmål visar det att det har varit kränkande särbehandlingar. Han har varit utsatt, och att den här utredningen var undermålig. Och man gjorde inget mer, utan och så säger man det att Lars, han drabbades av en depression då, och det var ett klart tidssamband och mycket sannolikt orsakssamband för att den här depressionen som han drabbades av, det hade samband med arbetet. Man säger det också flera tillfällen och från olika håll. Det var massor med arbetskamrater som kontaktade arbetsledningen och sa att det är någonting fel här. Va? Och så säger man det att cheferna, de har inte korrekt undersökt förhållandena. Lars, han ville ha omplacering och så, men det brydde man sig inte om. Man undersökte aldrig det. Och så konstaterar man att det är uppenbart att de här cheferna inte har fullgjort sitt rehabansvar då. Men det är inte brottsligt att inte fullgöra sitt rehabansvar. 19 april då så Lars mådde ju väldigt dåligt, men 19 april så blev han ännu sämre då. Då hade man ett möte där han fick ta del av den här mobbningsutredningen, och så sa man det att man var missnöjd med hans arbete då han hade gjort fel i något ärende, oklart vad egentligen då. Så man avsåg att ge honom en varning för det här då. En månad senare då, 19 maj, då så blev han ordentligt försämrad då, och då tog man upp fler brister i arbetet då som han skulle ha varit utsatt för, och dessutom sa man det att ja, vi funderar nog på avsked här, avskeda dig. Domstolen kommer fram till det då att ingen har kunnat säga då egentligen vad de här felaktigheterna egentligen bestod i, var mer konkret, och i vart fall så skulle de aldrig ha kunnat
ge anledning till ett avsked. Det var bara sen svepande påstående och antydningar. 10 juni då så skulle man ha haft ett möte då om hur det skulle bli med den här avskeden. Men innan mötet då så fick Lars självmord. Bakgrunden är ju delvis det då att den här högste chefen för socialförvaltningen, det framgår i målet då att han tyckte att Lars borde förändra sitt arbetssätt. Han var ju handläggare för missbruksvården och var väldigt aktiv och hade tvångsintagit en massa missbrukare och det blev dyrt då. Så det tyckte han att det här måste han se över då. När den här nya arbetsledaren blev utsatt, kollegan då, så fick hon höra då, det vittnas om att högste chefen har sagt då att den här jäveln ska bort. Då. Man konstaterar i domen då att det fanns lite fel då som han möjligtvis hade begått då han var ingen lysande administratör, framgår det då, men det fanns i princip ingenting att anmärka på då. Och sen så var det så att personalchefen var inblandad här då när man pratade om avsked då. Och då tycker domstolen att cheferna borde faktiskt ha tagit reda på, fanns det fog för avsked för Lars. Man säger det att cheferna var mycket väl medvetna om varningarna för att han skulle begå självmord. Det fanns massor med folk som hade sagt det vid olika tillfällen. Psykiatrer och arbetskamrater och allt möjligt. Och så kom man fram till slutsatsen då att trots vetskap om den här självmordsrisken och trots att de inte hade tagit reda på vad som egentligen gällde arbetsrättsligt då, så har de medvetet tagit ett risktagande av allvarligt slag då. Och dessutom då så har de åsidosatt arbetsmiljölagens regler då, så de döms till vållande till annans död och arbetsmiljöbrott.